Ja, Per Häggström, vi står på Framnäs här i Lidköping. Precis, förlust med 1-0 här emot Lidköpings FK i premiären av Division 2. Vad säger du? Ja, det är ganska svårt att vara analytisk här precis efter slutsignal givetvis. Men det är klart, det är en matchbild som inte alls blir som vi har tänkt oss. Något som jag tänkte på, det var ytan bakom eran backlinje, att inte ha någon kontroll på den. Var min känsla, håller du med eller? Nej, det gör jag väl inte. Vi har ju jobbat så här hela försäsongen. Så att de löpte väl offside det mesta där egentligen då, som vi har tänkt. Men det är läropengar alltid. Så är det. Jag tycker vi faller mer på att vi inte är aggressiva alls i första halvlek. Okay, ja. Det är det som gör att då blir de opressade och kan sätta lite goda mackor ibland. Ja. Ja, det är just det när ni inte har press då på bollhållaren och ändå vågar ni stå så högt. Det är det som jag reagerar lite på. Eller vad. Ja. Men det är ju hur man väljer då. Ja. Ja. Men vi rättar ju till andra halvlek, tycker jag är bra. Vi blir mer aggressiva. Ja. Och då... Ni börjar ju andra halvlek väldigt bra och sen blir ju Kalle utvisad där. Såg du situationen? Och... Nej, jag såg inte alls så som hände. Jag kan inte uttala mig. Nej, inte jag heller. Men direkt rätt i alla fall. Det är klart att det sätter er i en jobbig situation. Ja, det gör det. Ja. Det gör det. Vi hade ett väldigt bra momentum där tycker jag. Ja. Tryckte ner dem väldigt mycket. Så... Ja. Sen gör vi det vi kan efter det. Vi får ju liksom chansa lite och det blir lite chansar. Jag tycker ändå det är vi som trycker på i andra halvlek ändå. Ja. Ja, det är ju några framförallt fasta situationer som kan resultera. Ja. Det är ju svårt såklart att få någon med en man mindre också då. Ja. Jag ger deras målvakt, han gör ett par riktigt svettiga räddningar idag. Ja, jag vill bara gratulera honom, det är så att vi inte kan sätta dem bara. Ja, bara ladda om då, det blir det FCT hemma på långfredag. De vann med 6-0 i sin premiär. Det gjorde det. Det är min utmaning. Kanon, det ser vi fram emot. Ja. Bra, tack så mycket. Tack.